Det gjorde det, och från en göteborgare till en annan. Det har inte varit några långa hopp i trestegsfinalen. Semenenko, Ukraina, leder på 16.34. Och det är en mäktig ljudkuliss. Jag tittar på bortre långsidan. Nu ställer sig hela publiken upp. Om det ryser i mig, vad gör det då inte i Christian Olsson? Tillbaks i de stora sammanhangen. Ja. Om vi talade om knockout-öppningar i mästerskap tidigare, så var det här mer en liten punch i magen och inte så mycket mer. Det var okej, men hoppet är inte bra. Han sjunker igenom här. Han får inte med sig farten riktigt. Han är inte balanserad in i det andra steget och inte alls samma eleganta uppvisning som i det första försökshoppet. Men en fullt godkänd inledning naturligtvis. Ja, det får man väl säga när han tar ledningen med 86 cm i trestegsfinalen. Han hoppar 17 och 20 i lite lätt motvind. Men kan ju hoppa betydligt bättre än så. Det där är inget resultat som jag tror räcker till någon guldmedalj. Det är dags igen i tre steg. Det är det dags igen för Olsson, ledaren. Han har 13 cm till godo på Evora. Men han har mer i kroppen. Den dyker upp då och då när han är som allra mest laddad. Ja, nu undrar jag vem som ska ta guldet ifrån honom. Oj, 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 vad suveränt gjort. Han är perfekt på plankar. Jag tycker inte att hoppet är perfekt. Det var ett viljehopp verkligen. Ja, han träffar bra, det gör han. Oj, ja. 17.62 har han som bäst den här sommaren. 17.62 hade han som bäst den här sommaren. Nu hoppar Christian Olsson 17.67. Ja, med 12 hundradelars marginal gick Sverige alltså vidare, och med 12 hundradelars marginal blev Sverige utslaget på 4x400. Titta på den blicken. ...17.67 i förra, det var alltså inte på något sätt något perfekt hopp. Oh! Jag törs knappt säga det, men han får en röd flagga. Det var inte något jätteövertramp. Men det där... Ja, det är ändå 15 cm, men det där, Anders, törs jag nästan säga är ett av de längsta hoppen han någonsin har gjort. Ja, det är säkert så. I och för sig så ska man väl aldrig kommentera egentligen ett övertrampshopp, men du har alldeles riktigt, det där var, och han har något stort i sig ikväll, kung Christian, får vi väl kalla honom. 102. Det är 2 månader sedan Christian Olsson själv sa att det förmodligen var sluthoppat i karriären. Han skulle göra comeback i Doha i Qatar i slutet av maj, men åkte hem därifrån knäckt. Då läkarnas diagnos var väldigt osäker för framtiden, men comebacken kom i Karlskrona ett par veckor senare. Och han har faktiskt inte gjort en enda tävling under 17 meter i år. Han har inte tagit stryk av en enda europé i år.
och han har bara hoppat bättre och bättre och bättre. Frågan är bara nu om han ska vinna på 17,67 eller om det finns mer att ta ut i kroppen. Ja, det finns det såklart. Om han orkar att ladda om. Nu var det inte mördarblicken längre, nu var det ett leende. Christian Olsson. Nej, det blir en röd flagga. Han trampar över, men det struntar i det. Vilken fantastisk tävling han gör. Kung Christian. Kung Christian av Ullevi. Och då slut cirkeln på ett vis, eftersom det var här han satt och såg världens bästa trestegshoppare genom tiderna, Edwards, 1995. Och det var då drömmarna föddes om en egen karriär. Och nu står han som mästare på samma arena 11 år senare. Ja, jag tror den här tävlingen för honom har haft lika stor betydelse som de andra mästerskapen som han har vunnit, inklusive de olympiska spelen. Det här är en tävling han har sett fram emot under väldigt, väldigt lång tid. Sen fick han som sagt karriären avbruten på grund av en olycklig skada och har kommit tillbaka på ett beundransvärt sätt det här året, precis som du berättade om. Och jag tror han värdesätter den här guldmedaljen lika mycket, minst lika mycket som de andra han har i sin samling. Ja, han är liksom inne på andra varvet. Han har vunnit allting och fått börja om en gång till. När han vann OS-guldet i Aten 2004, då stod han inte bara som olympisk mästare. Han stod med alla medaljer man kan vinna. Och han var regerande mästare i OS och i VM och i EM och i inomhus-VM och i inomhus-EM. Och han var den första någonsin i friidrottshistorien som hade alla fem titlarna på en och samma gång. Vi sa tidigare mot Carolina Klüft att det är en av de största idrottare vi har haft i Sverige genom tiderna, och Christian Olsson tillhör även, definitivt även den skaran. Mycket, mycket stor Christian Olsson. Och det är många som har spekulerat i hur långt han kan hoppa, om det är rimligt med världsrekord, om det är rimligt med 18 meter. Jag ska inte spekulera i något världsrekord, men 18 meter visar han idag i sitt tredje hopp att det har han i kroppen vilken dag som helst. Ja, det har han absolut. Det som gör honom så stor, det är att han har vunnit alla de här titlarna. Han har gjort det på ett överlägset sätt. Sen kan man ju bara konkurrera i, så att säga, med den tid man lever, utan andra jämförelser till andra epoker. Och Christian Olsson har ju varit helt överlägsen i sin gren under sin karriär.